morgon allihopa. Nu är jag på väg till Nordstan. Sen så kommer jag köpa lite andra grejer som vi behöver, så vi får kan på. Sen så ska vi öppna ett paket. Och så ska vi såklart busa lite med Emma och få ny köpt den här smällare. Så jag tänkte att nu jävlar ska hon få. Det ska finnas en sån här asiatisk affär här någonstans. Och det är så sjukt vilse i Göteborg alltså. Jag håller på att missa och gå av i Brunnsparken också, där Nordstan ligger. Så att det går bra nu. Alltså jag har sån tur alltså. Jag bara svängde in här och bara, jag fick en känsla att det är hit du ska. Och så bara, här, välkommen ner. Så att man ska bara gå på magkänslan alltså, det är då det går rätt. Jag är sjukt nöjd just nu, jag är väldigt stolt för det. Så att den här affären som man pratar om tror jag inte finns längre. Eller? Ska det finnas en liksom asiatisk mataffär? Okej, så sitter jag och smsar Emma just nu att hon ska ringa mig för att hon sitter och streamar på Musical.ly. Och sist jag ringde så dök samtalet upp på iPaden av en konstig anledning, så att den dog. Så att vi får vänta. Nu ringer hon. Nice. Hallå baby. Jag är slime. Ja, jag fattar det, att du gör slime. Men du, jag är på bottenvåningen nu. På, alltså det finns ingen Asian supermarket här. Eller sån. Ja, det finns bara såhär lekiga Hobbex, Gallerix och grejer. Nej men alltså, jag skulle gå längre från hit. Det är alldeles trevligt. Jaha, är det så långt bort? Ja. Okej, alltså jag var helt säker på att jag hade hittat rätt. Jag var så nöjd att jag hittade det första gången. Okej, så vi ska alltså längst bort. Okej, så jag hittar allihopa Saigon Food. Så vad hemligt att det är såhär restaurang och grejer. Det är asballt. Alltså, de har ju allt. Okej, så jag hittar så sjukt konstiga grejer. Jag hittar det här. Och det står att det är en tamarind. Så jag var tvungen att googla upp vad det är. Och det är typ som någon sorts dadel. Eller någonting. Så här, tydligen vanligt så här Indien. Så jag bara, let's go. Det finns massa med olika utländska läsk och så här. Roliga grejer som man aldrig har sett. Och typ de här vet jag att vi testar i USA. Jag tänkte precis köpa med några sådana. Köpa den riktiga Red Bullen. Det här är original Red Bull. Och testa lite så här asiatiska drycker liksom. Det kan bli sjukt att se. Här är min korg. Jag har fyllt med massa grejer nu. Det är sjukt pepp alltså. Jag blir skitglad. Det blev lite dyrare än jag tänkte. Det kostar 300 spänn, men whatever. Det är det värt, det ska vara kul det. Och Emma, nu vill vi testa det här. Vloggar du? Ja, jag vloggar. Kan du vlogga oss? Ja, vill ni vara med? Kan du vlogga oss? Sådär, nu är ni med. Tjena boys! Tjena! Nu är jag hemma. Vad gör du? Sminka mig. Älskling, du sitter och streamar här. Hur många människor? 10 000 pers är det som kollar på mig just nu. Det är jättekonstigt. Från hela världen. Alltså, hi everyone. Varför vill de se Emma för? Nej, men jag streamar på Musical.ly. När jag inte streamar på Twitch, jag streamar på Musical.ly. Kolla här allihopa. Säg hej till vloggen allihopa. Säg hi to my vlog on YouTube. 10 000 alltså. Det är crazy. Hi. Love you guys. Thank you. Hej allihopa, jag vill bara säga, eller visa er. Jag gjorde ju ett slime tillsammans med Konrad och Let's Feast. Eller jag gjorde det inte, men Konrad gjorde det och jag försökte panikartat guida honom. Men idag på min Musical.ly stream så testade jag faktiskt att göra eget slime för första gången. Och jag tänkte bara visa er resultatet. Så här ser det ut. Och som ni ser så är det jätteglittrigt. Jag tog massa glitter i. Och så färgade rosa. Så jag gjorde det här slimet med ansiktsmasker och rakludder och glitter och linsvätska. Jag är så nöjd, det är jättebra och det låter så här jättehärligt. Alltså jag kan förstå varför folk blir typ så här beroende av att kolla på slime eller göra sådana här slime-videos, för jag tycker det är jättenice alltså. Och det är kul att hålla på med, det är kul att göra. Här. Det är såna här bubblor som man kan ha. Men vad tycker ni då? Blir det fint? Det är rosa. Jag har haft det framme nu ett tag.
I alla fall, min fråga till er, eftersom vi inte gjorde den här på YouTube, så tänkte jag fråga, är ni intresserade av att vi ska göra en slime-video på YouTube? För att det finns ju massa olika sätt att göra slime. Och det finns Floam och jag vet inte alla olika slime som finns. Men om ni vill att vi ska göra en liksom dedikerad slime-video när vi testar att göra något annat slags slime här på YouTube, så säg det. Skriv jättegärna en kommentar. För att jag tyckte det här var skitkul. Så om ni vill ha det så gör jag jättegärna det. Och nästa gång så hade jag velat testa att göra med lim, för det har jag aldrig gjort. Nu har jag bara testat att göra med ansiktsmask. När jag gjorde den här streamen nu på Musical.ly så var det hur många som helst, framförallt från andra delar av världen, som frågade om de kunde få köpa det här av mig. Så det var lite så här chockerande typ. Men det var jäkligt coolt. Okej, så vi var just och hämtade ett paket som jag älskar på såna här paket, jag måste bara säga det. Mad Lady. Jag vet inte riktigt helt om det var som här i det här, men jag tänkte att jag ska titta det och se efter helt enkelt. Jag är lite avundsjuk. Du får inga paket. Nej, jag vill ha paket. Skicka paket till mig. Vi river. Är du hittade den ingen? Ja, jag hittade den ingen. Men det var lite kläder och... Tack till den. En blus. Ja, det är en sån med snörning. Det är en sån här kort. Jag kan ha till en kjol. Okej, den här urringen får vi se hur den har blivit med, men jag tror den är jättesatt. Okej, det här är också Linne. Hur vill Kasper med det? Hej Kasper. Det här är alltså på bild. Kolla på den här. Men jag tycker att de här detaljerna är jättefina. Så ni är inte helt säkert på vad man ska göra för en knäppe. Det kommer bli skitsnygg. Jag tror det. Ja, men det är bara för att du tror att det är världens urringning som man säger. Det kan du säga. Warning, this bag contains some seriously mad shit. Ännu mer galna grejer. Det gillar jag. Jag gillar den texten. Åh, oh, nu det här är roligt älskling. Alltså intro. Åh oh, jävlar, vilken låda. Ja, den är jättefin. Okej, okay, det gick upp. Men var det är bara en spegel, eller va? Är jag dum med det? Är det bara en spegel? Jag visste att han skulle säga så. Det här är bara en låda som man ska kunna lägga i ögonskuggor. Det är en magnet. Så i den här sätter man såna här. Jag har fått så här massa olika paletter med olika små färger. Det här vet jag inte vad det är. Oh, setting spray. Jag älskar Real Techniques. Alltså om ni inte har testat Real Techniques så måste ni testa Real Techniques. Kolla här. Alltså man kan aldrig få nog av penslar. Så är det bara när man sminkar sig. Okej. Jag tänkte att om typ en timme när man är inne i sin stream och börjar streama så... Jag vet inte om ni minns, men Emma köpte den här när vi var med familjen Reinhold i Slottsskogen, så heter det. Och jag tänkte att vi ska överraska, eller överraska, vi ska busa lite. Får vi se hur hon går. Okej, nu tänkte jag slänga de här små knallskotten. Hej, hur bra är det? En redig svamp. Mm-hmm. Är det för svamp då? Magic mushroom. Det är inte kul! Förstört den här! Tänk om den hade blivit mos. Vad blir mina smällare? Nej. Tänk om vi hade hållit den här, den hade blivit mos. Kan du berätta vad du gör för det? Okej, jag har köpt lera så jag har börjat streama när jag håller på och gör en skulptur. Så jag ska göra en liten fantasisvamp med en drake på. Det ska bli en drake, det är inte en drake, men det ska bli. Så jag håller på att smsa Emma för att hon sitter och streamar på iPaden. Och sist jag ringde så jag håller på att smsa mig. Så sist jag ringde då... Okej, så sitter och... Okej, så sitter...